Ja, första poängen i Elitettan är ju bärgad efter 1-1 borta mot Kalmar på bortaplan. SD, hur har ni laddat om nu i veckan för att fortsätta ta poäng? Vi har tränat på som vanligt med fokus på olika saker som vi tänker fokusera på lite extra inför Lidköping. Ja, eller Lidköping är ju en motståndare som BP väldigt, väldigt gärna vill besegra efter kvalförlusten hösten 2017. Du var ju själv med. Hur känns det liksom laddad för att ta revansch? jo, men det är klart att man är jävligt revanschsugen, men alltså. Sen så kommer vi också, vi vill ju ha våra första 3 poäng också, så det blir ännu mer laddat inför matchen. Hemma på Grimsta är ju BP väldigt starka och senast mot Sundsvall så skapades ju extrema mängder chanser och där var det egentligen bara marginalerna som inte var på BPs sida. Känner ni att ni kan skapa lika mycket chanser i den här matchen? Ja, eller man ska ju inte snacka innan, men vi har absolut potential för att göra det. 100%. Och vi har ju också fokuserat väldigt mycket på att komma till avslut. Så. Lidköping kommer ju från en match där de släppte in ganska så många mål. Senast här mot AIK så förlorade de med klara 8-2. Vad har ni sett från den matchen som ni kanske kan göra om det AIK gjorde, eller i alla fall hälften kanske räcker? Ja, det är väl att vi ska utnyttja deras svaga länkar, deras svagpunkter. Det är det vi har fokuserat på. Det är det vi ska försöka utnyttja också. Kanske får vi se dig skruva in någon boll i bortre krysset också. Man kan ju hoppas.